Jag är på bussen till Hageby centrum och nu kommer fram ny information här. Jag vet inte om ni kommer ihåg att jag var med på Bella och Tyra show för ett tag sedan. Ja, och då hette det att Meral skulle vara med i programmet. Och sen kom du aldrig, då trodde jag att det kanske berodde på att du hade skrivit att jag hade taskigt inlägg om dem och showen. Hur var det egentligen? Sanningen bakom det som hände är ju egentligen... Går information... Varför är du... Jag uttalar... Jag är alltså Merals mediala rådgivare. Ah, okej. Okay. Jag sköter såna här uttalanden. Och hon frågade självklart mig om råd. Om jag tyckte att hon skulle ställa upp i det här. Ja. Och då när vi fick veta att det var Angela Monroe, det var Jackie Färm och det var Simon Lundberg från Paradise Hotel. Superstjärna med andra ord. Då sa jag så här till Meral, det här är några av Sveriges största mediehoror genom tiderna. De kommer vilja ha så mycket uppmärksamhet att du kanske inte ens får en deal i vädret. Och då är det nog lika bra att du ställer in och inte gör det här. Det här är inget för dig. Du ska vara ensam stjärna i studion om du ska vara med. Okej. Då är det bara för Meral att säga tack men nej tack. Och då blev det inget Bella och Tyra. Du instämmer med det här? Ja, jag... Titta frågande på mig. Meral instämmer. Okej, okay. Ja, men då hoppas vi att Meral blir inbjuden som ensam gäst då i programmet. Annars ställer hon inte upp. Annars ställer hon inte upp helt enkelt. Okej, okay. Ja, det gäller att veta sitt pris.